Ja, för att genomföra ett så här stort projekt, när man gör det så är det naturligtvis väldigt viktigt att man vet vad det leder till. Och en del i utvärderingsarbetet av projektet är ett litet forskningsprojekt som leds av två doktorander på avdelningen lärande på KTH, Joakim Svärd och Eva Hartell. Och frågor som ställs handlar då om attityden till teknikämnet i skolan, vilken utbildning man har, vilken utrustning man har och hur det utvecklas under projektets gång. Och det är med anledning av det här som ni vid flera tillfällen har fått fylla i olika enkäter, både på seminarierna idag och den 16 augusti förra året. Den första enkätundersökningen var då 16 augusti här förra året. Ungefär 850 deltagande, 800 enkätsvar ungefär. Sen har vi undersökt varje skola på seminarierna och via besök och genom att skolor har ombetts att skicka in material, arbetsplaner och sådana saker. Ett antal lärare har intervjuats, fler skall intervjuas. Och under våren så ska vi då göra ytterligare en enkätstudie för att se vad som har hänt under projektets gång. Några resultat från förra årets enkät finns här. Det här är på engelska och det beror på att det här diagrammet fanns med i en presentation på en internationell konferens om teknikdidaktik. Men jag tror att ni klarar av att förstå vad det betyder på svenska. Här har man alltså jämfört vilka ämnen lärare undervisar i och vilka ämnen de är utbildade i. Man kan då se på matematik till exempel. Det är väldigt många där överhuvudtaget. Många som undervisar och nästan lika många som är utbildade i. Vi har historia. Där är det fler som är utbildade i än som får undervisa i det. Och vi har teknik som sticker ut åt andra hållet. Det är bara ungefär hälften av de på tekniklyftskolorna som har en adekvat utbildning i ämnet. Ett annat intressant resultat gäller uppfattningen om vad teknikämnet på grundskolan ska vara bra för. På enkäten förra året så blev man då tillfrågad att man skulle ranka om man höll med om att det var viktigt med teknik i skolan för att eleverna skulle kunna välja yrke och framtida utbildning eller om det var viktigt för de skulle lära sig att arbeta med händerna och sådana saker. Och här kan vi då se att bland alla svarande så blev det ett sånt här utfall. Det de tyckte var viktigast var att man lärde sig praktiska vardagsfärdigheter, följt av att förstå vardagstekniken. Tekniklärare överhuvudtaget hade en profil som ser ganska likartad ut. Tekniklärare som är utbildade däremot har en ganska annorlunda bild, där samhällsaspekterna på teknik får mycket större utrymme. Och även det här att förstå vardagsteknik får betydligt större utrymme. Så det är uppenbart så att utbildning i teknik påverkar vad man menar att ämnet ska gå ut på. Och sannolikt även vad man gör och hur man gör det. Bara vänta på ljudet. Där går det. Tack så mycket Per för den här genomgången av forskningen i tekniklyftet. Då ska jag presentera nästa föreläsare och det är Per Nordström som även är ansvarig för jämställdhet i projektet. Någonting som vi lyfter fram ganska mycket, jämställdhet och tillgänglighet. Men du ska ge dina aspekter på vad vi egentligen menar med jämställdhet i teknikundervisningen. Ja. Jämställdhet eller aktivt jämställdhetsarbete är ett absolut krav från Europeiska socialfonden för att man ska få pengar därifrån. Det måste finnas en plan för jämställdhetsarbetet i projektet. Och för vårt jämställdhetsarbete
så har de här två orden, rättvisa och rekrytering, varit ledstjärnor. Rekrytering, men det menar vi helt enkelt att behovet av ingenjörer och tekniker i framtiden är så stort så att vi måste sträcka oss utanför de grupper där man traditionellt har rekryterat ingenjörer för att kunna mätta det behovet helt enkelt. Vi måste få med kvinnor. Vi måste få med människor från alla socialgrupper. Vi måste få med människor med funktionshinder för att det ska räcka till. Vi har också en viktig rättviseaspekt. Teknik genomsyrar så många områden av vårt liv idag så att för att kunna agera självständigt och fatta rationella beslut måste man förstå teknik. Utan att förstå teknik förstår man inte världen. Och det här är naturligtvis en möjlighet som alla måste få. Vad det gäller rekryteringsbiten så har det gjorts väldigt mycket tidigare. Det har förekommit ett otal projekt för att rekrytera framförallt kvinnor till högre teknisk utbildning. Med skiftande resultat, men i regel ganska dåligt. Ungefär 25% av KTHs studenter är kvinnor och så har det varit i flera decennier. Kvinnorna är också väldigt ojämnt fördelade mellan utbildningsprogrammen. Det är många på kemi och bioteknik. Det är extremt många på arkitektur, men väldigt få på till exempel elektroteknik. Rättviseaspekten har diskuterats oerhört länge. Här finns en text av filosofen och den liberale tänkaren John Stuart Mill från 1869. Där han talar om det oriktiga och orimliga i att utesluta halva mänskligheten från lukrativa yrken och högre sociala funktioner. Och sen 1869 har det ju hänt mycket. Det kan ingen förneka, men det finns fortfarande ganska mycket kvar att göra. Och det kan man ta tag i på många olika sätt. Man kan göra det på bra och dåliga sätt. Här är ett exempel på ett mycket, mycket, mycket dåligt sätt. En genusmedveten och genuskänslig fysik förutsätter en relationell infallsvinkel på fysiken samt att en hel del av det traditionella vetenskapliga kunskapsinnehållet i fysiken plockas bort. Det här är ju en rapport som skrevs på uppdrag av Skolverket av Moira von Wright som då var professor i pedagogik i Karlstad. Nu är hon rektor för Södertörns högskola. Och hon menar helt enkelt att man ska ta bort naturvetenskapligt innehåll ur NO-ämnena för att göra NO-ämnena mer tilltalande för kvinnor. Vi i Tekniklyftet tycker att det här är befängt. Och att det dessutom är väldigt nedvärderande för kvinnor. Varför skulle inte de kunna lära sig NO på samma villkor som alla andra? Så vi gör så här istället. Vi försöker sätta tekniken i ett sammanhang. Det har visat sig att vara ett effektivt sätt att få med även de som inte är teknikfanatiker. Om de förstår att teknik finns överallt. Förstår att teknik är mer än kugghjul och datorer. Vi vill föra skolans teknikämnen närmare verkligheten, knyta det till studiebesök, till science centers och så vidare, så att man ser att det här är något som finns på riktigt, inte bara i skolsalen. Och vi vill lyfta fram förebilder som inte är medelålders män framför datorer, för det finns andra ingenjörer, det finns andra tekniker. Och vi vill tydliggöra de hämmande strukturer och dolda orättvisor som fortfarande finns kvar. Här har vi ett exempel då på att sätta tekniken i ett sammanhang. Där till vänster har vi två prylar som de flesta känner ganska positivt inför. De flesta tycker de är användbara och vet vad det är för någonting. Men om man ska utbildas inom det där området brukar man traditionellt börja med någonting som ser ut så där. De flesta som har en högre teknisk utbildning har upplevt det där att de tre första åren så får man ägna åt det där till höger. Sen först senare får man veta vad det egentligen ska vara till för.
I Tekniklyftet försöker vi göra tvärtom. Vi utgår ifrån det kända, utgår ifrån det som man vet är användbart och går till teorin sedan. Här har vi tekniska yrken som man kanske inte tänker på. Röntgensjuksköterskor, ja, de är vårdpersonal men de är faktiskt tekniker också. Vi har en smyckesmed där uppe som är tekniker och konstnär. Och vi har en kock, Heston Blumenthal, som har fört avancerad kemiteknik in i restaurangköket. Så även en kock kan vara tekniker. Och för att visa det här så är naturligtvis samarbetsföretagen oerhört viktiga. Och så har vi de här hämmande strukturerna och dolda orättvisorna då. I samband med förstudien till Tekniklyftet så besökte jag en skola där man var stolt över sitt jämställdhetsarbete. Och det fanns egentligen inga problem. Både flickor och pojkar hade lika stora möjligheter att komma till den tekniska utrustningen och salarna som fanns och så. Och där fanns bland annat den där bänken som ni ser där. Och jag påstår då att den där bänken är en del i en hämmande struktur. Och det kanske inte är uppenbart varför, men om man tittar på hur hög bänken är och så tittar man på Arbetsmiljöverkets rekommendationer för höjd på arbetsbänkar för stående arbete, så finner man att den där bänken är på rätt höjd för människor som är mellan 175 och 185 cm långa. Och vilka är det? Det kan man fråga sig. Och där till höger har vi verktyg som är gjorda för människor som har ungefär så här stora händer. Det är inte alla som har heller. Man kan naturligtvis motverka det här genom att ha höj- och sänkbara bänkar till exempel. Det är en bra idé och man kan skaffa sådana där verktyg. Det är ett företag som heter Pink Tools som säger att de gör verktyg avsedda för kvinnor. Så att det är verktyg av god kvalitet som är lite mindre än de vanliga som de då riktar mot en kvinnomarknad. Och det kan naturligtvis vara idé att ha sådana där i skolan också. Men vi tycker att det är lite fånigt att kalla dem för kvinnoverktyg. Vi skulle hellre se att man kallade dem för verktyg för människor med lite mindre händer. Det finns män med små händer också och det finns en massa barn som har små händer som definitivt skulle vara hjälpt av dem där. Så. I vårt jämställdhetsarbete har också en viktig del varit att räkna huvuden, den här mest primitiva sättet att mäta jämställdhet. Vi har försökt se till att vi har män och kvinnor på alla nivåer i projektet. Att vi har män och kvinnor som talare på seminarierna, att vi har män och kvinnor i styrgrupper och annat. Och inte bara män och kvinnor utan även olika åldrar och olika utbildningsbakgrund. Och vi lyfter fram jämställdhetsaspekter i kurser och på seminarier. När vi läser teknikhistoria så har vi genusaspekter på det, till exempel. Så, rekrytering och rättvisa, det är våra ledord. Jämställdhetsarbetet går inte att bedriva vid sidan av det andra. Det går inte att ha ett vanligt projekt och så lägger man på en liten jämställdhetssnutt, utan det måste finnas med i allt arbete. Och det övergripande målet det är att ge varje individ frihet och självständighet. Oavsett kön ska man när man lämnar skolan veta vad tekniskt arbete kan innebära så att man kan välja en utbildning och ett yrke som passar en själv. Och sen får vi inte glömma bort de andra aspekterna. Kön är ett och det är vi ålagda utav Europeiska socialfonden. Men det finns även andra aspekter, ålder, etnicitet, sexuell läggning och så vidare som måste vägas in på liknande sätt. Tack för mig.